Mitt namn är Oskar Lehtinen och idag så ska vi fundera på vad jag hade för utmaningar åt mig själv inför 2020 och hur de blev och också vart vi är på väg i år. Följ med! Därför jag tänkt att 2020 skulle kunna vara en sån här riktigt peppår. Ett år där vi peppar oss själva varandra, stöder kompisen att göra de där rätta och sköna valen som betalar tillbaka sig själv väldigt fort sist och slutligen. Tänk det där liksom att, jag vet, januari månad, det är ju då som alla människor springer till gymmet och tar ett nytt gympass, nu ska jag ändra hela mitt liv. Men om vi istället liksom stöder varandra och i lugn takt hitta saker som vi redan gör ganska bra i vardagen och sakta istället börja göra det där lilla extra för att hela tiden gå mot ett ännu bättre håll som på något vis kommer belöna sig i längden istället för att vi tränar oss alldeles slut hela januari månad på ett gym och sen så går vi inte tillbaka dit även om vi har betalat ett ettårs gymmedlemskap. Så våga att inte göra allt för stora förändringar i livet. Och istället vara mer att liksom glad över de bra saker man redan gör. Utmaningen var alltså att stödja kompisar att göra de rätta valen. Och på det viset förstås stödja mig själv också att göra rätt val. Nå, lyckades vi med det då? Ja, 2020 började ju helt som vilket normalt år som helst. Jag började med att göra videon om att skjuta upp grejer. Hjälpa kompisen i kris, hur man kan göra det. Tala om adoption. Jag talar med intressanta typer som till exempel Jon som kom in på kanalen och svarade på frågor om välmående som var ställda av niondeklassister. Så mycket häftiga saker hann vi med. Och sen kom det här viruset som alla pratar om. Då började jag jobba hemifrån precis som många andra människor och mina videor kanske fick mer en sån här hemton på det hela eftersom man inte får ut så mycket eller man såg inte så mycket andra människor och så här. Och på samma gång så tog jag också lite mera paus från videorna, mer än vad jag hade tänkt, därför för att det var nya rutiner som man behövde komma in i, nya banor som behövde formas så att vardagen skulle fungera på bästa möjliga sätt. Jag gjorde också en livestream om maskulinitet medan jag åt något av världens starkaste chilin. Den kan jag länka till också förstås om ni vill se. Den är lite lång, jag borde klippa ner den, I know. Sen blev det sommarlov och då filmade jag in några grejer om meditation, om astralresor, så det blev avsevärt mer flummigt. Och då jag återvände från sommarlovet så var det skördetid. Skördetid säkert för många bönder, men också för mig, för att folk hade öppnat ögonen till att jag gör de här videorna och det innebär att folk börjar fråga mig att hej, skulle du vilja göra samarbeten? Skulle du vilja komma och göra en grej med oss? Eller så här, vilket jag tyckte var jättekul och jag tackar ja till många grejer. Jag fungerar bland annat som läseambassadör där jag blev intervjuad och diskuterade en bok som jag hade valt. Den går också, jag kan länka till det också här nere i kommentarsfältet. Jag var värd för en diskussion om adoption, på finska faktiskt den här gången, om maskulinitet eller manlighet och ja, hur det är att vara man adopterad i Finland 2020. Jag var moderator för en jätteintressant diskussionspanel på bokmässan som blev online den här gången. Där lärde jag mig jättemycket, jag var ganska kritisk till hur bra jag var eller sådär, så det var en viktig plats att vara på, att stanna upp och vara sådär, här måste jag bli bättre eller där måste jag bli bättre. Så definitivt, ja, på något vis utmana mig själv. Sen så, någonstans där på vägen så började jag starkare styra in den här YouTube-kanalen mot välmående fotografering. Någonting som jag tänker att är en viktig del av mig, alltså fotograferingen är en del av mig och välmåendearbete är en annan viktig del av mig. Och när man för ihop dem så finns det mycket saker man kan
Ja, det är ett bra sätt egentligen att jobba på sitt välmående genom fotografering. Så det var någonting som jag definitivt tog tag i. Bland annat genom videorna tidigare här om Shinrin-yoku och så här om skogsmeditation och hur man kan göra det tillsammans med fotografering. Jag lärde mig alltså massor av 2020. Det var förändringens år och det är ingen förändring om det inte känns, har någon smart person någon gång sagt. Och 2020 kändes definitivt. Nu är det 2021, januari. Förändringen fortsätter definitivt. Och jag tänker att det viktigaste vi kan göra är att hålla i våra drömmar och stödja varandra att fungera i den här situationen. Och det kan vara att vi träffar mycket på människor i dagens värld som inte har delar samma åsikter som vi. Men jag önskar att ni skulle respektera de här personernas åsikt. För det är det enda sättet att gå framåt. För om du respekterar någons åsikt så har den också utrymme att respektera din åsikt. Ni behöver inte vara av samma åsikt och ni behöver inte tycka samma sak. Men jag tror att den där respekten blir jätteviktig för att kunna vara tillsammans i alla fall. Så jag skulle vilja sluta med ett par viktiga ord från en väldigt smart person, Taylor Swift. Haters gonna hate, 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 hate. Shake it off! Shake it off! Subscribe and I love you back! Ta hand om dig och de som är nära dig. Vi syns i nästa video.